Nu är det dags att välkomna vår närings- och innovationsminister Mikael Damberg ut på scen för att se vad han har att tala om för oss idag. Välkommen, Mikael. Först tack för inbjudan och komma hit och säga några ord. Och jag förstår att ni har värmt upp verkligen under hela dagen. Ni uppratade, ni har diskuterat jättemånga viktiga frågor. Så det känns som en utmaning att komma sist på dagen. Men jag ska ge några av mina perspektiv på de här viktiga frågorna som en ingång. Och sen ska vi ha en liten diskussion här också. Det första jag vill säga är att vi tillmäter den här sektorn enormt stor betydelse. Det är inte varje dag jag är på ett seminarium som har tre ministrar närvarande under programmet. Och det är liksom inte en slump. Inte en slump att det är de tre ministrarna som är här. Därför det är de som är närmast berörda av den här frågan och som måste fungera ihop. Men det är också ett uttryck för den här regeringens stora intresse för de här frågorna. Det är en prioritering för regeringen att jobba med life science-området. Jag har jobbat många år med det här och är väldigt engagerad. Och jag skulle vilja börja med att ändå lyfta den liksom perspektivet som handlar om hur man ska se på de här frågorna i ett lite större perspektiv. Jag hörde Carola var inne på det tidigare för Svenskt Näringsliv. Det historiska perspektivet om hur forskning och utveckling utvecklas och hur världen förändras. För det här är ju inte bara en svensk företeelse. Vi är ju en del av en global ekonomi men också en global kunskapsmarknad som påverkar oss på ett helt annat sätt än för kanske 20-30 år sedan. Men det är en enormt viktig bransch för Sverige. 40 000 anställda som får sin inkomst här och som utvecklar vårt land. Väldigt mycket forskning och utveckling i den här sektorn. 8% av svensk export finns från den här sektorn. Så det är enormt mycket värde som skapas här. Men det är också väldigt mycket värde i form av medborgarnas perspektiv som man får. Det handlar inte bara om exportintäkter, jobbmöjligheter, forskningstillfällen i Sverige. Det handlar lika mycket om att den här sektorn skapar bättre liv för medborgare i Sverige och runt om i världen. Så att det finns dubbla perspektiv att se på den här sektorn som är enormt viktig för vårt land men också för världen. Om man tittar på utvecklingspotentialen, för jag hörde lite grann här alldeles innan jag kom in. Jag kommer också liksom gå in på det, säga någonting om utmaningarna som den här sektorn står inför och att andra länder springer väldigt fort och att Sverige måste hänga med. Men lyfter man blicken bara lite grann och funderar över vad sker i världen så finns det enorma möjligheter i den här branschen. Om vi tittar globalt sett så ser vi att hela världen är inne i demografisk utveckling med en åldrande befolkning. Så efterfrågan på den här typen av produkter och tjänster kommer ju växa explosionsartat globalt sett. Att dessutom fler och fler länder lyfter sig från absolut fattigdom och får en medelklass som faktiskt har råd att bygga upp ordentliga sjukvårdssystem, att efterfråga de här produkterna och tjänsterna, gör ju att världsmarknaden växer enormt mycket med det här. Tittar man dessutom på utmaningar som handlar om risken för pandemier, snabbt ökande antibiotikaresistens, så är innovation och utveckling helt nödvändigt för att möta de här globala utmaningarna vi ser på de här marknaderna. Tittar man på livsstilsrelaterade sjukdomar ser vi att de ökar globalt sett i hela världen. På alla de här områdena så är den här sektorn en del av svaret och en del av lösningen på de utmaningar vi står inför. Inte bara i Sverige utan globalt sett. Så rätt hanterat för Sverige att kunna ta vara på den kunskap och den kompetens och den historiskt kunnande vi har i vårt land så finns det enorma förutsättningar att lyckas för Sverige i den här världen. Men jag ska säga det att det är också en stor utmaning. Om jag tittar ut globalt sett och tittar på forskning och utveckling så är det en ganska utmanande bild jag ser. Den globala ekonomin skiftar väldigt tydligt österut just nu. Asien står snart för halva världens BNP. Så det är ett enormt skifte som sker ekonomiskt mot Asien. Men det skiftet sker också när det gäller forskning och utbildning. Forskning och utveckling. Om man tar vid millennieskiftet så skedde nästan alla globala FoU-investeringar i företag skedde i USA, Europa och Japan.
Idag så har det skiftet skett väldigt mycket österut. Så vi ser att vi möter en global konkurrens som är mycket mer större idag än tidigare. Och flera länder konkurrerar långt upp i värdekedjorna. Inte bara med billig produktion utan med forskning och utveckling på ett helt annat sätt. Och det skärper konkurrensen för Sverige. Och tittar man då på life science specifikt så är det anmärkningsvärt att så många länder springer så snabbt och att vi inte riktigt har hållit tempot. Och jag blir ändå lite nervös när jag ser att länder som Storbritannien, Danmark har tagit jätteambitiösa life science-strategier, får upp farten i sina sektorer. När Schweiz, Tyskland och Nederländerna också satsat målmedvetet på att stärka villkoren för sektorn. Ett land som Israel är världsledande när det gäller medicintekniska produkter och patent. Men Sverige har inte riktigt tänkt med och tappat i förhållande till våra konkurrentländer. Trots att vi har väldigt bra förutsättningar i vårt land. Så min fundering är, vad är det då som skapar möjligheter och hur jobbar vi mer strategiskt? Det här initiativet ni har tagit är ju väldigt gott. För jag tror att det handlar väldigt mycket om samverkan och en kraftsamling från Sveriges sida. Och det försöker Sverige som regering också möta upp. Både genom att statsministern har valt att sätta ihop ett innovationsråd för att sätta ännu mer fokus på innovationsfrågorna. Och det första området som innovationsrådet pekar ut är life science som en strategiskt viktig ett område att utveckla. Anders Lönnberg har blivit utsedd som samordnare för att jobba med att interagera med aktörer för att kunna driva frågorna framåt. Vi tre ministrar, näringsministern, hälsoministern och forskningsministern jobbar väldigt tätt ihop för att det inte ska bromsa upp i silorna, i stuprören i regeringskansliet utan att vi ska kunna jobba ihop på alla nivåer. Och jag tycker Sverige har väldigt bra förutsättningar att lyckas, vill jag säga. Så jag vill övergå till våra förutsättningar att göra väldigt bra nu. Det första är att vi har en historiskt väldigt bra tradition av samverkan mellan industri, akademi och företag. Vi måste tillbaka till den traditionen. För det var ingen slump att Sverige blev väldigt duktiga på life science. Det var ett målmedvetet arbete, satsning på forskning och utveckling, en sjukvård som höll högsta kvalitet och som prövade nya produkter och tjänster och var drivande, nästan som en innovationsmotor. Det där har vi tappat en del av i Sverige. Tittar man på vad vi är duktiga på utöver, som jag ibland glömmer bort, vi är ett starkt produktionsland. Glöm inte bort att AstraZeneca, Pfizer har stora produktionsanläggningar för läkemedel i Sverige och där vi är riktigt duktiga på det här. Det ska vi använda. Vi är duktiga på ett starkt ekosystem. Vi har väldigt mycket av kunskap och kompetens samlat i Sverige kring de här områdena. Det händer en del i vården nu och jag vill säga det, jag har talat om att vården, jag skulle säga att nyckeln till framgång på det här området är att vården blir en innovationsmotor. Att den fungerar som en motor för innovation och förnyelse. Men det har hänt mycket vill jag säga. När jag började först intressera mig för de här frågorna, kanske för 10 år sedan, på riktigt allvar, så var ju debatten och diskussionerna, inte minst i sjukvården, på en helt annan nivå än de är idag. Så även om vi vill ha mer och vill ha mer utveckling och utväxling på det vi gör i sjukvården så är det ett mentalt skifte som nu sker. Jag är glad över att också regioner och landsting idag tävlar om att vara bäst på att faktiskt jobba med innovationsfrågor på ett helt annat sätt än de gjorde för 10 år sedan. Jag tror staten och landstingen och regionerna kan göra mer men jag tror att det har hänt någonting mentalt som är helt centralt och viktigt. Nyckeln tror jag till att lyckas med detta är trots att vi börjar mäta resultat av behandlingar och läkemedel på ett annat sätt än idag. Kunna följa upp vad som faktiskt fungerar för patienten. För det är det som skapar drivkraft att ta in nya behandlingsmetoder, att ta in ny medicinsk teknik, att använda den senaste läkemedlen för att det är det som faktiskt ger bättre resultat. Och det här är en nyckel tror jag till att faktiskt driva en utveckling som blir mer innovativ i sjukvården. Och här finns det, någon nämnde digitaliseringen förut, att vi har pratat om det länge, men det finns enorma möjligheter med digitaliseringen när det handlar om just att kunna följa resultat, att involvera patienten både i det förebyggande arbetet men också med efterbehandlingar och följa upp. Så det finns ju enorma möjligheter där Sverige har stora förutsättningar. Vad behövs då? Jag tror inte det behövs fler utredningar, i alla fall inte stora breda utredningar. För nu när jag läser de utredningar och initiativ som tas på det här området så är det bra. Men det är ungefär
samma förslag i alla utredningar. Och det tyder väl på att då har vi kommit så långt att vi har en ganska gemensam bild av vilka utmaningar vi står inför. Så frågan är, vad krävs det då för att öka tempot i leverans och förändring? Och jag tror att det ni har gjort här idag och som ni jobbar med väldigt strategiskt i Forska Sverige, att skapa de här samarbetena och samverkan, tror jag är en nyckel. Men jag tror att det finns mycket mer att göra. Det första är att få alla att dra åt samma håll. Om jag tittar på några områden som jag tror är viktiga, jag ska avsluta med det, sen får vi ställa frågor och ha en diskussion sen. Vad skulle jag vilja se då som är viktigt för att utveckla det här? Jag har varit inne på det lite grann från sidan förut, men det första är att vi har en forskningsinnovation och proposition som kommer nästa år. Jag tror att det blir viktigt att fortsätta utveckla den här sektorn life science i Sverige med både det bästa av forskning och utveckling som vi kan prestera i Sverige. Jobba, fortsätta med de satsningarna, men också jobba på utbildningssidan, att höja kvaliteten i utbildningssystemet. Men det handlar också om en ökad rörlighet i akademin. Ärligt talat, om vi jämför det svenska akademiska systemet med andra länder så är vi inte tillräckligt rörliga. Vare sig mellan universitet och högskolor eller mellan näringsliv och akademin. Och det här är en bromsande faktor för Sveriges utveckling. Det också handlar om rörlighet mellan Sverige och andra länder. Jag tror att den är jätteviktigt. Jag tror att de forskningsprogram som nu, SIO-program som nu startar med SweLife och MedTech for Health är viktiga. Det är Vinnova som har beslutat om dem. Jag tror att flera av er som är här är med på ett hörn i de här forskningsprogrammen där man försöker få ihop olika aktörer för att utveckla och driva utvecklingen, tror jag är viktigt för Sverige framöver, att vi lyckas mer för det. För att en utmaning i hela forskningspolitiken är att Sverige fortfarande toppar innovationsrankingarna. Vi är ju etta i EU när det gäller innovationskapacitet och land i EU när de mäter. Men det EU mäter, det är inputvärden. Det är hur mycket pengar vi satsar i forskning och utbildning, hur mycket vi satsar i innovationssystemet. Men man tittar på vad vi får ut av systemet. Så är vi ganska medelmåttiga. Och det är det här skiftet vi måste få till stånd med både forsknings- och innovationspropositionen men också mycket annat arbete. Riskkapital har nämnts, det är mitt ansvar i regeringen. Och vi gör en väldigt snabb utredning fram till sommaren för att styra om det statliga riskkapitalet i tidigare faser. Jobbar komplementärt med det privata kapitalet. Se till att man också attraherar mer kapital till Sverige. Men framförallt att man hittar en logik som gör att staten kan jobba där det privata kapitalet inte orkar med att jobba. Jag tror att den sektorn som kommer gynnas mest av detta är life science. Därför att sen finanskrisen ser vi att kapitalet i life science-sektorn gick ner ganska kraftigt. Så jag tror att det här är en väldigt viktig del. Innovationsupphandling har nämnt. Vi har till och med valt att ha en egen minister som hand om upphandlingsfrågor i regeringen. Därför vi tycker det är så viktigt. Vi kommer en ny myndighet som jobbar med upphandlingsfrågor. Och vi kommer att jobba väldigt hårt med innovationsupphandling som system. För kan vi få det offentliga att vara en motor för nya både tekniska lösningar men också med handlingsmetoder och annat, så tror vi att vi kan få ut mycket av det. Jag säger inte att det är enkelt, vill jag säga. Det är ärligt talat. För att innovationsupphandling har många pratat om under lång tid. Och det är svårare när man kommer till verklighet och ska göra de här upphandlingarna. Men att vi sätter ett mycket större fokus på det här framöver, det kan ni vara säkra på, för vi tror att det är viktigt. För det handlar om att inte bara tala om riskkapital, vill jag säga. För ibland i life science så talar vi om hur ska vi få så mycket kapital i början så de här små företagen orkar med och överleva. Jag säger, hur kan vi snabbare få de här små företagen att få pröva sina produkter och tjänster på en marknad? Det är ännu mer betydelsefullt för de här företagen. För när man väl har gjort det och fått visa upp sin produkt eller en tjänst, då brukar det inte vara svårt att få kapital. Så det handlar om att faktiskt innovationssidan av ekonomin men också sjukvårdssystemet tar in nya produkter och tjänster tidigare i systemet och att det är en nyckel. Det sista jag ska säga är exportstrategin. Jag talade tidigare om den enorma möjligheterna globalt sett. Vi måste ju också se att Sverige som marknad är för liten för många av de här företagen. Jag tror inte det finns något företag, vare sig på medtech-sidan eller på läkemedelssidan eller biosidan, som tycker att Sverige som marknad räcker till. Och då jobbar vi nu med en exportstrategi som handlar om hur Sverige ska finnas mer tydligt på tillväxtmarknader runt om i världen. Jag tror att life science har allt att vinna på att fortsätta internationalisera, möta sig med de globala företagen, för det är där marknaden finns. Sverige ska vara en bra hemmamarknad, ett första showcase, visa att det fungerar, men sen måste man ut på internationella marknader för att det verkligen ska fungera. Så det kommer vi jobba väldigt mycket med.
slutligt, sista meningen. Jag tycker att det finns enormt mycket potential i den här sektorn. Vi har ett bra historiskt case också för svensk life science-sektor. Frågan är, hur gör vi nu för att öka tempot i omställningen, i fokuseringen, men också på att vi faktiskt ser till att vi får ut det mesta möjliga av de satsningar vi gör på det här området. Den här dagen kan vara ett sådant exempel för ihop olika aktörer. Jag är helt säker på att kan vi hålla riktigt hög kvalitet i hälso- och sjukvården, kan vi vara riktigt innovativa och kan vi se till att jobba på globala marknader, så har vi alla förutsättningar att lyckas bra med life science framöver. Men det bygger på att vi fattar många små beslut som går i samma riktning, att vi inte har stuprörstänkande utan vi tänker helhet och jobbar strategiskt med life science. Och det har den här regeringen tänkt sig att göra. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Mikael. Det är väldigt viktigt med det engagemang som du visar här idag. Och nu har vi Carl-Johan Sundberg, professor här på Karolinska institutet. Och bland mycket annat så är han också ordförande för Stiftelsen Forska Sverige. Och som nu ska få äran att ställa några ganska hårda frågor, tror jag. Ja. Tack för det. Shoot. Ja, du hörs den här, ja. Jag är glad för att ni fokuserar så starkt på life science. Det glädjer nog säkert de flesta i det här rummet, kan jag tro. Och du pratar om att det finns enormt goda förutsättningar, vilket jag kan hålla med om. Och vad av det vi har tagit upp i rapporten nämnde du inte i ditt anförande? Ja, men det finns ju många områden ni tar upp. Alltså, konkurrensvillkoren på skattesidan till exempel är en sån sak jag inte fokuserade vid nu. Vi har ju en utmaning där flera länder har jobbat väldigt strategiskt med olika skatteupplägg. Sverige har historiskt sett jobbat mest med bolagsskatten, eftersom det har varit ett sätt att jobba för att skapa en konkurrenskraftig näringslivsförutsättningar för Sverige. Jag tycker det var väldigt bra att den förra regeringen presenterade förslaget om FoU-avdrag, något som vi också drev i opposition. Därför att de små, inte minst, och vi ser ju strukturförändringen från stora AstraZeneca ner till många små life science-bolag. Och de har inte samma möjligheter att växla ut på en bolagsskattesänkning och låg bolagsskattesänkning. Så att jag tror att FoU-avdraget var en väldigt viktig strategiskt drag att göra för Sverige. Så att man måste hela tiden följa grannländerna och internationellt och se vad man gör på skatteområdet för att vara konkurrenskraftiga. Men sen tror jag också man ska vara medveten om, för när vi tänker skattesänkningar så ska man ändå komma ihåg att i år så har vi väl ett budgetunderskott på 74 miljarder kronor eller någonting sånt. Så det är inte så att det ligger pengar på hög och väntar. Och då måste man också fundera på vad är det för insatser vi kan göra här och nu som ökar konkurrenskraften. Och jag tror att till exempel provocerar jag en del och säger att det handlar inte bara om ökade forskningsanslag. Det gör vi gärna göra. Men om vi inte får sjukvården att funka som en motor för innovation så spelar det inte så stor roll om vi ökar med 500 miljoner kronor här. Och det måste man också våga säga om man vill ha tryck på systemet och få ut mycket förändring i den här sektorn. Du nämnde Storbritannien, och Storbritannien har ju lagt en del, så att säga, skattelättnader i en avlägsen framtid, skulle företagen som då faller under den här lagstiftningen om sänkt skatt inom the patent box till exempel tjäna pengar om 5 eller 15 år. Så det påverkar inte dagsbudgeten, men signalen är ganska stark. Så det är väldigt många dagsaktuella investeringsbeslut som jämför Sverige med Storbritannien på basis av något som sker när man tjänar pengar. Så att det påverkar inte bara detta och nästa års budget. Nej, verkligen. Och det är väl samma sak med optionsbeskattningen. Exakt. Som inte bara är här och nu, och där vi har en utredning som tittar på, som också framförallt kanske berör de små bolagen, hur man behåller och rekryterar tillräckligt kompetenta personer till bolaget och kan knyta dem till sig när man inte har det här cashflow som man har kanske senare i bolagets utveckling. Så det är relevant att titta på skatter. Sen kan man säga att patentboxen är inte odiskutabel ens i life science-sektorn i Sverige. Det är ju många som säger att det där inte är så smart och att det inte är den bästa vägen att gå. Så att jag får ju höra båda varianterna. Så när man gör de här skatteförändringarna måste man också fundera på vad i skatteförändringar leder till önskad utveckling och vad ger mest pang för pengarna. Och jag tänkte, eftersom vi har suttit en hel dag nu, så tänkte jag öppna upp lite grann här och få in lite frågor till näringsministern från auditoriet. Någon som vill ställa någon fråga, ge någon kommentar. Det är inte ofta man har tidsfönster, de passerar fort. Där borta har vi en arm. Jeanette Hoogstraat, Biovation Park i Södertälje.
Jag har en fråga. Du pratar alltid varmt om samverkan mellan utbildning och sen näringslivet. Som tur så funkar den samverkan rätt så bra för stora företag inom life science. Som Jan-Olof också påpekade, det finns nya satsningar. Och det är väldigt viktigt. Men stora företag kan se det nästan som en portfölj. De gör vissa insatser, några betalar av sig, andra inte. Och det funkar för att man har råd med det. Så då vill jag komma till små företag. Där jag tror i alla fall att systemet inte är optimalt. Och jag skulle vilja fråga hur du ser på det och vilka möjligheter som finns för att förändra detta. För små företag, de har också behov av samverkan med universitet. De har behov att utveckla, bibehålla sin kompetens. Så där tror jag samverkan är väldigt viktigt för de här små företagen. Men jag tror också finns en möjlighet för alla de innovationspengar som ni pumpar in i universitets innovationssystem att komma ut genom småföretagen. Där finns det möjlighet att utnyttjandet och forskningsresultat. Nu måste vi ge ministern chansen att adressera det. Varsågod. Så kan du kommentera detta, tack. Tack. Hör gärna på er som representerar små företag också ifall ni har idéer på det här. För det är ju inte helt enkelt. Det är ju mycket lättare, ska jag vara ärlig och säga, att samverka mellan några stora drakar. Det är ju mycket lättare att samla dem i samma rum och säga nu kommer vi överens, nu går vi åt det här hållet. Så den här nya strukturen på life science-sektorn i Sverige sätter ju samverkansfrågan i ett nytt ljus. Men jag tycker att det vi ser nu det är att det är flera olika... Man behöver ett kluster idag för att verka. Så att de stora har också ett mycket större behov av de små än tidigare. Så att de stora bolagen agerar också som lite grann som paraply för mindre företag idag än de gjorde tidigare. Vilket är en förutsättning. Men på din fråga, vad kan man göra med universitet? Och vi tittar ganska mycket på var är det, var finns det? För det största problemet för små företag när det gäller samverkan är ofta tid. Man har så få medarbetare, man är så fokuserad på sin huvuduppgift att man har liksom inte tid och kraft nog att avdela resurser för samverkan. Och hur underlättar man det då? Jag tror att de här forskningsprojekten som Vinnova till exempel lanserar kan vara en bra plattform där man kan ingå i en större sammanhang i samverkan för att utveckla sin forskning och utveckling. Tror jag kan vara en sån modell. En annan sak kan vara institutsektorn i Sverige som också kan vara en länk till mindre och små företag på ett annat sätt. Och institutsektorn i Sverige är lite svag. Jag tror att vi skulle titta på om man kan långsiktigt stärka den för att just komma åt små och medelstora företag närmare i den här samverkansuppgiften. Så det kan vara två vägar framåt som jag ser. Men jag ser också mycket positivt. Ta AstraZeneca som ändå är störst. I Mölndal så försöker de skapa en öppen innovationsarena och bjuder in företag på ett helt annat sätt än de gjort tidigare och vill gärna att också små och medelstora företag kommer dit och att man delar en del resurser, en del av det som kan vara riktigt dyrt för små företag att själva ha i infrastrukturaktigt och så att jag tror att det kan också vara en väg vilket framåt. Kanske också skulle kunna ske i universitetsmiljö i ökad utsträckning och kanske. Det görs väl idag om man tar det är väl själva poängen i Södertälje att man också delar på nu vet jag, en del av de stora infrastruktursatsningar som låg kvar sedan AstraZeneca, att man hittar en modell och också en finansieringsmöjlighet där man som litet företag inte måste köpa in hela infrastrukturen utan man kan betala per timme. Det gör ju helt nya möjligheter för små och medelstora företag att delta i forskning och utveckling. Varsågod. Testa här. Jag tänkte utmana lite Per Höglund, läkare och forskare. Ett av de här nya buzzworden är ju samverkan och samarbete. Och jag undrar, vad ser du för områden där det behövs mindre samverkan? Oh, det var en klurig fråga. Har du någon baktanke? Nej, men så här... Jag vet inte. Titta på hur ekonomin funkar. Det behöver inte bara vara life science. Titta hur modern ekonomi idag utvecklas. Hur moderna företag arbetar. Det blir ju mycket mer nätverk och klustertänk än tidigare. Så det är väldigt svårt att säga vad som missgynnas. Problemet är ju tiden. Jag var inne på det förut. Samverkan tar tid. Och därför måste man hitta samverkan som alla parter tjänar på. Men det är ju själva poängen med samverkan. Man ser att om vi går ihop så kan vi få ut någonting större än där var och en gör det tillsammans. Det finns ju ingen nytta att bara sitta och samverka. Utan poängen är ju att man gör någonting som var och en inte klarar av att leverera på egen hand. Då funkar samverkan bra. Du har ju nyligen varit i Silicon Valley, ett av de viktigaste innovationsklustren i världen, där man har en väl fungerande modell för allt det vi diskuterar idag. Vad är dina lärdomar? Har du tagit med dig därifrån någonting som vi kan få reda på?
Det är jättespännande att vara i Silicon Valley och uppleva det på plats. Därför att de har ju det är ett unikt kluster kan man säga. Där det är enormt mycket kapital, kunskap och en enorm öppenhet samlat på ett och samma ställe. De brukar säga det är knappt USA. Därför att det är en speciell plats. Och det är en enorm konkurrenssituation som också driver utvecklingen hela tiden. Så att det är svårt att kopiera, men det finns saker och ting som vi kan relatera till. Jag tycker vi ska först faktiskt erkänna att vi har en startup-scen nu i Stockholm med ett antal snabbväxande och värde, de här små startade företag som har växt enormt snabbt och nu värderas till över $1 miljard. Vi har 5 unicorns i Stockholm sedan millennieskiftet. Det är efter Silicon Valley per capita i världen. Så vi har en väldigt spännande startup-scen nu i Sverige. Men det som skiljer Sverige från USA är att i USA är de stora företagen med och investerar väldigt mycket i de här startup-bolagen i Silicon Valley. För de vill inte missa tåget om det går. Jag känner inte riktigt att våra stora svenska företag med ganska mycket kapital behandlar startup-scenen på samma sätt. Man kan ställa frågan, behandlar sjukvården i Stockholmsregionen den här startup-scenen på samma sätt? Vi talar om digitalisering. Erbjuder vi möjligheter för de här entreprenörerna nu som är riktigt duktiga att vara med och utveckla e-hälsan i Sverige? Gör vi det fullt ut? Tar vi den möjligheten? Alltså, jag tror att det här finns stora möjligheter som vi inte riktigt ser. Men och så tror jag att det finns en sista lärdom med. Vi ska inte bara säga att vi är sämre än Silicon Valley. För det är klart att det är svårt att jämföra sig med Silicon Valley. Det andra är att Silicon Valley börjar bli väldigt dyrt. Så när jag träffar både amerikanska och svenska företag så här, vi måste vara i Silicon Valley för att få tag i kapital och nå en global marknad. Men vi vill gärna sköta utveckling i andra länder. Vi har tittat på Sverige, ni är väldigt duktiga. Vi funderar på att köpa fler bolag i Sverige för att sköta utveckling. Det där, möjligheten att faktiskt spela med det här kapitalet och världsmarknaden i Silicon Valley tror jag vi ska utveckla ytterligare. Och de tittar också på life science i Sverige. Så att jag tror att det finns stora möjligheter. Och det kanske finns om bara Stockholm har tillräckligt med bostäder för dessa rekryteringar. Exakt. Jag heter Bengt Winblad och jag leder ett nationellt nätverk för forskning kring neurodegenerativa sjukdomar, Alzheimer, Parkinson och ALS. Vi har fullt stöd, kan vi säga, 20 miljoner per år av Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Det upphör nu. Jag kan säga att under de här 5 åren så har vi dragit in kliniska prövningar till Sverige för 500 miljoner kronor av utländska bolag i Alzheimers sjukdom. Det visar, tycker jag, med rätt organisation, samverkan över Sverige mellan universitet, att man kan göra någonting. Vad som däremot är lite tragiskt är att finansieringen upphör när Wallenberg går. De har gjort sitt. Vare sig VR eller Forte säger att de ger pengar till nätverk. Och det är ju ändå en elit av nätverkande forskare i detta. Varav, du säger samverkan är grejen, men ni stöttar det inte via era forskningsråd. Jag hade inte koll på den frågan. Så jag kan inte komma, men Anders Lönnberg talade om det förut som perspektiv. Hur viktigt patienterna är i detta. Det är ju det som är hela, om man ska mena samverkan, så är det ju samverkan kring patienterna och de behov som finns. Och jag har också mött internationella företag som tittar på vart vill de ha kliniska prövningar. Och då handlar det ju om hur väl man får in patientgrupper i de här kliniska prövningarna. Hur enkelt och smidigt det går att göra med hög kvalitet. Så att en komparativ fördel verkar vi ha när vi lyckas. Men jag kan inte frågan, så jag vågar inte uttala mig. Man kanske får ta den särskilt då, men jag tror att det du beskriver är unika aggregerande grupperingar och nätverk kan oproportionerligt attrahera stora verksamheter från utlandet. Och det gäller ju kanske att titta på de unika komponenterna på ett eller annat sätt, särskilt tror jag. Någon där uppe, namn och tillhörighet. Ja, PG Nyholm från Biognos, en computational drug discovery firma i Göteborg. Vi är små, men vi har satsat en hel del på industridoktorander. Och jag tror att det är ett kraftfullt instrument. Men det är lite tråkigt att man liksom måste ansöka om ett projekt och då avslöja en hel del trade secrets och så. Jag tycker att man skulle kunna få betalning för industridoktoranden efteråt. Så skulle man undvika IP-problem. Om det är ett projekt som inte riktigt passar till bolagets mainstream så att säga, så skulle man kunna avyttra det som ett akademiskt projekt och få betalt för det.
ta med den idén. Kan vara knivigt att få doktorander registrerad på universitetet om det inte finns pengar på banken. Exakt, det kan det vara, verkligen. Men IP-rättighetsfrågorna är ju intressanta när man talar samverkan. Och de löses ju på väldigt många olika sätt. Och några verkar ha kommit längre i sina konstruktioner och gjort det liksom enklare, inte minst för små aktörer att vara med. Medan om man ska börja från början och lösa ut allting med IP-rättigheter och sånt i varje nytt case, så tar det ganska mycket tid och kraft. Och här var det nog inte ägandefrågan av IP-rättigheten, det var att släppa hemligheter så att säga, som man tycker är för tidiga att exponera. Mm. Någon sista fråga? Där har vi en arm. Ja, det kanske blev två här, så vi tar, det avgörs av Anna. Två frågor till. Anna Larsson heter jag. Ja. Jag jobbar med en tjänst som heter Rotationship, som går ut att man roterar mellan olika bolag, olika organisationer, olika orter. Jag har letat efter en värld, ett värdskap för en sån tjänst bland alla dessa silos och projekt. För jag tror att det krävs ett hållbart värdskap om Sverige ska vara attraktivt. Som du nämner, ditt projekt är ett ypperligt värdskap och sen tar det slut. Om de som har varit med där känner någon, jag var med i ett värdskap, men det var ju då. Då måste jag börja från början varje gång. Skulle vi ha något mer hållbart? Är det kungahuset eller vilka är det som är värdar i det här landet? Sveriges defaultlösning är ju projekt. Ja. Vi kanske borde ha mer program eller något motsvarande. Vad säger du? Ja, men så är det. Det finns en projektsjuka i Sverige som många är allergiska på. Det blir så kortsiktigt som man inte kommer vidare. Å andra sidan så världen förändras ganska snabbt. Så det kan inte vara så att vi bygger upp system som är orörliga över tid, därför att ganska mycket kommer behöva flytta resurser. Vi är inte hur stora som helst, så att vi måste prioritera vissa sektorer som är viktigare än andra, och då måste man hela tiden ha hittat system där man också kan flytta resurser. Men jag har ingen bra, den som har svar på den frågan skulle jag vilja säga, den har ju ett Nobelpris att se fram emot, därför att det är inte enkla frågor att svara på frågan hur löser man all organisering i Sverige så det blir långsiktigt. Det är inte lätt. Sista frågan. Birgitta Kärpersö, Apotekarsocieteten. Du nämner att du ser vården som motorn i innovationen inom life science. Hur kommer du som näringsminister att verka för att vården blir den motorn för innovationen? Just. Det är väl inte jag som formellt så ansvarar för det, men jag talar väldigt mycket med, det är en av de frågorna vi talar om, hur ska styrningen av vården se ut gentemot regioner och landsting. Staten kan ha en tydligare styrande roll kring det, men det handlar också om hur ersättningssystem och hur man enklare får in nya produkter och tjänster på den här marknaden, och det är ju sånt vi tittar på nu för att det ska kunna vara det. Sen tror jag att det handlar också väldigt mycket om ledarskap, får jag säga det. Huruvida politiker, oavsett vilken funktion man har, säger att sjukvården har den här rollen. För 5-7 år sedan så var debatten att det här inte var en kärnuppgift för sjukvården. Mm. För att då var kärnuppgiften snabba leveranser på besök hos läkare. Det var det som värderades och var det man fick betalt för. Och det var ett ganska stort skifte som trängde ut mycket utveckling, forskning och innovation. Nu tycker jag att det har pendlat tillbaka igen och säger att det här förstör ju sjukvården långsiktigt om man inte jobbar med utveckling av vården. Så jag tycker att det är ett skifte på väg, men det är fortfarande ganska mycket om ersättningssystem, hur funkar det, vad kan vi lära av andra länder som har snabbare implementering. För ytterst handlar det om att göra sjukvården bättre. För det är ju det som är saken. Om det tar väldigt lång tid att implementera den senaste och bästa behandlingsmetoden, då är det patienterna som förlorar på det och ytterst samhället som betalar kostnaderna över att vi inte har tillräckligt bra sjukvård. Så det finns ett gemensamt intresse av att mäta och följa resultat mer, för då får man också en motor för förändring som jag tror blir väldigt svår att stoppa. Stort tack för det, Mikael. Tack så mycket. Tack. Vi lämnar över till Anna Nilsson Vindefjärd. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Tusen tack. Ja, hörni, det börjar dra sig till mingelstund för alla er. Och ni har ju uppenbarligen väldigt mycket ni bär på. Och jag tror att det kommer vara minst lika trevligt där ute som här inne. Och jag vill tacka för ert engagemang och de frågor. Och ja, det är klart att man vill ha mer diskussion hela tiden. Men som sagt, det här ser jag den här dagen
Och den här rapporten som vi har tagit fram, det ses som ett första steg i en viktig process som kommer att fortsätta efter det här. Och jag tycker att vi har fått positiva kommentarer från våra ministrar, en öppenhet för de förslag som har presenterats. Vi vet sedan tidigare också att våra oppositionspartier i opposition också ser life science och de här frågorna som väldigt viktiga och prioriterade. Så att det jag vill förmedla kanske till politikerna som är här idag också, det är ju att vi i agendagruppen är också beredda att ta vårt ansvar för det ledarskap som behövs i de organisationer som är inblandade i den här processen. Den här diskussionen hade vi uppe många gånger under de workshops som vi satt i, att det är klart att det måste ju finnas styrkraft inom ramen för de organisationerna som sitter och kräver någonting av politikerna också. Det ska vara ett samarbete även mellan profession och politik. Men vi ser nu fram emot snabba politiska beslut. Vi ser också fram emot tillräckliga resurser för att åtgärderna ska ge den faktiska effekten som behövs nu. Vi har inte råd med något annat. Vi har allt att vinna på en beslutsam, kraftfull politik som agerar i samförstånd med alla aktörer som vi har här idag. Och med det så vill jag tacka er för att ni kom, att ni tog er tid. Jag vill också tacka styrgruppen specifikt för det arbete ni har lagt ner och för ert engagemang. Tacka alla övriga talare som inte var med i styrgruppen. Och mina kollegor på Forska Sverige, inte minst Hanna, som har lagt stort engagemang. En applåd för Hanna. I att få den här konferensen att löpa smidigt. Och alla er andra som har bidragit till att göra den här konferensen till ett plats för samförstånd och för att gå vidare tillsammans i en väldigt viktig process för Sverige. Nu går vi ut i den vackra lobbyn, dricker kaffe, äter lite bullar och blir ännu klokare. Tack.